Det är ju Häcken som har hand om Gothia Cup. Kan skapa ytor för Häckens snabba anfallare i senare lägen i matchen. Ja, det är Rasmus Anderhild som sätter Didrik Eriksson på prov. Didrik var ju väl var ju med på den och sög in bollen ordentligt. Utan konstigheter. Nu kommer Torslanda fram, vänsterkanten. Men där finns bara Filip Trajanovski i Häcken. Inkast Torslanda. Man bjuder inte heller på något genom ett dåligt passningsspel i uppspelsfasen och sånt heller, utan man spelar väldigt säkert och stabilt hittills Torslanda. Ja, härligt. Härliga, härliga fötter. Oj! Det är frispark när Anton Olsson rivs ner utav Rasmus Anderhild. Så han får syna det gula kortet. Nu får man ett ypperligt läge här för Torslanda att Vad bra. Jag vet inte om det är något. Det är en enda misstag. Det var att han är rätt. Faller och... Anton, kämpa! Kämpa! Kom med den! Här ute, här ute! Ja, de kan få vara med där föreståndet för att vara med själva. Kommer ihåg en av killarna här i laget i hand. Ja, hörru? Oj, då har du stora böcker. Ja. Nu då? Ja! Fick du med någonting nu? Hoppas det. Ja, det får vi hoppas. Det är ju lyckokast i så fall om du fick med dig under ett tid. Ja, vad bra. Jag skulle precis smsa med Emma här nu. Det är så typiskt att man skulle missa. Liksom, nu gjorde jag ju inte det. Hej Anton! Så här maskfasoner. Bra. Han är lång ändå. Så ja, fin boll. Det. Ja! Fick han göra mål också? Han fick pass innan och fick tillbaka den också. Det var